vi ta och kolla på Avoid Areas i SolidWorks CAM. Så vi hoppar över till vår modell här i SolidWorks och har ju då två stycken features som vi har jobbat med här, en contour mill och en rough mill. Men kollar vi på denna modellen så ser vi att vi har ju två stycken skisser och de försöker vi då undvika, eller vill vi försöka undvika. Så då tar jag in och plockar in en new avoid area i denna och väljer ju då mina två skisser och väljer multipla konturer så att den tar bägge två där. Så då har jag fått in dem. Kollar vi på denna nu så ser vi då att den har delat upp verktygsbanan så att den går på bägge sidorna av den här men inte genom den längre. Kollar vi på den andra så ser den ut som den ska, men om vi bara tar den här och drar ner den där och genererar om toolparten så får vi med oss samma beteende där då, så att den helt enkelt klarar sig och undvika de här klackarna då som vi är intresserade av. Så på det här viset kan man ju ta in så att vi inte som riskerar att maskinera över där vi vill spänna fast vår detalj på det viset då. Och simulerar vi där så ser vi ju då hur den kommer bearbeta och lämna kvar de här områdena då vid kanten på det här viset. Så funkar det med avoid areas i SolidWorks CAM. Så man bara säger till vad man vill att den inte ska bearbeta någonstans.